5, 4, 3, 2, 1, kör! Bra kört. Jag svänger på vänster. Tror vänster efter krön. Förvarning om höger förbi Välsjö bara. Var höger här. Trångt vänster, hårnål med malar också. Vänster igen, bra. Och höger här. Höger igen. Här är vinkel vänster och trångt mellan banor. Och höger är bra. Snyggt. Ute var höger här. Höger igen. Vänster. Vänster runt här. Här är det trångt chikanen. Vi börjar med först med vänster. Vänster, höger och vänster igen. Vi är vänster här. Och så ska vi upp här. Bra. Är det trångt? Det är trångt. Bra. Nyper igen. Vänster här. Upp till höger på kram. Gå höger efter kramet här. Bra. Här är en drögbyte vän som nyper här framme.
osynlig hårnål. En träd, om ingen förvarning är ute. Bra. Varning här, kort uppbromsning efter målet. Bra. Och kort uppbromsning. Bra, bra, bra.